jag presentera Karin Hansers. Sitter ni bra? Annars så tycker jag att ni kan vrida på er så att ni liksom har... Vad fint att få vara här. Och det känns otroligt härligt att få ha Drammer bakom mig. Första gången som jag träffade dem, då var de finniga och fjuniga som postkycklingar. Så som ni förstår så är det ett tag sedan. Ja, vi ska köra några knippen, ett knippe visor för er. Den första visan heter En prästdotters bekännelse. Och den antyder ju att jag är prästdotter, vilket jag är. Min pappa, han var inte den typen av präst som sköt älg och söp och var som folk. Utan han såg som sin främsta uppgift att leda församlingen. Och förutom det så ledde han också sin familj och han skulle fostra 6 barn. Varav jag var någonstans där i mitten. Och när han hade 5-6 tonåringar i huset så var det inte så lätt för min pappa. Jag hade en benägenhet att smita ut på nätterna. Och det var inte alldeles enkelt då att ta sig ut utan att pappa vaknade. Men jag kom på den geniala idén att sätta en stege mot mitt fönster. Så jag satte dit stegen och pappa var borta. Och jag satte dit den och han var borta. Så jag kunde hålla på, det var ganska tröttsamt. Men så har jag en stora syster som är 6 år äldre än jag. Och när hon kom hem på sommarlov så där på sommaren, då kunde jag få sova hos henne i ett hus i anslutning till prästgården. Och mamma och pappa sov lugnt, men det gjorde inte jag. Min syster hade sommarrum med ljusgula tapeter. Bomullsdyllen fladdrade med fönstrets toppolent. I doften från en klöver låg jag i hennes extas. Jag väntade tills alla sov och smög iväg helt utan lov. Med snabba fötter var syster vaknar upp, jag lovar att jag kommer snart. Och stänger fönstret som jag har. Jag hör hans röst som ropar kom. Bland hulket och förgängligen han säger att han älskar mig. I ljusa natten där vårt gräset steg fast ifrån prästgård. Det var sommar, jag var 14 år.
Till vardags så undervisar jag på folkhögskolan i stan. Och jag har hand om musiklinjen där. Och såklart så handlar väldigt mycket av tiden åt att undervisa dem i musik. Men som lärare på folkhögskola så händer det också tämligen ofta att eleverna kommer och vill prata. Det är ju, hos våra elever så är det så att de flesta har precis flyttat hemifrån. Och då blir man som någon sorts extra morsa åt dem. Och man får höra allt möjligt och allt kanske inte är så där jätteroligt. De berättar om vad de har i sitt bagage. Nu kommer en visa som är inspirerad av detta. Maskrosbarn. På bussen ifrån Salt och Kvarn sitter bredvid mig ett maskrosbarn. Ingen kan ha så svåra i glittrande och berättar som barn vad hon sökt och byggt. Duggade mycket, fick fina betyg. Hon borstade håret och smält sin bror, medan hemma i fyllan låg far och mor. Mitt i natten då klockan slår tolv sitter hon inlåst på toans gång. Dundar så och höjer sitt öra. Det slag som slår vill hon inte höra. Och drömmer om prinsen som faller bort. Och önskar så hemligt att natten blir kort. Att pappa blir snäll och att mamma skakar. Sluter löna och kommer tillbaka. Så svårt att förstå att grannarnas öron var dödliga så. Bakom flaskor och burkar tömda sitter barnen och känner sig glömda. En dag så ryktes han bort från vår jord. Syster, men orkar ej leva i sorgen, förlåt mig. Nu är minnet av brorsan det enda hon har. Och massor av frågor som aldrig får svar. Ett foto vid sängen när kärlek så stor. Är det enda som finns kvar av en högt älskad bror. Så kliver hon upp och börjar att gå. Flickan i flätor och ögon. Jag ser henne stolta och raka. Att hon trots allt är svåra verkar så trygg. Hon sa till sist, jag har slutat att gråta. Att tårarna torkat har börjat förlåta. Att livet är större än vi förstår. Violinist snarare än visförfattare. Och det var faktiskt ganska stort steg att ta att börja skriva visor. Jag måste tänka lite vatten.
det gjorde jag i alla fall. Och jag hade min första viskonsert i Mörtsjö för ja, 6 år sedan eller någonting sånt. Och det gav mer smak så jag fortsatte att skriva visor och sen så på sommaren så hade jag några konserter också. Då så på en av konserterna där så var Örjan, min man, var och lyssnade. Och då i pausen så var det en man som kom fram till honom och sa: har du hjälpt mig? Men jag har faktiskt gjort det här alldeles själv. Otroligt bra. Så är det. Ja, den första låten som jag skrev är tillägnad spelmannen Jonas Olsson, hans familj. Han dog ju tragiskt nog för 7 år sedan. Det känns som det var nyss, men det är för gott 7 år. Och det var den första visan som jag skrev och den ska ni nu få höra. Thank you.
han knyter mina skor. Han tynger mina steg och vet precis var jag bor. Och nej, du får inte berätta om monstret som bor i min kropp. Varken till föräldrar eller annan myndighet. Värre att jag inte bryr sig när jag är fel. Han lutar sig tillbaka och vilar sitt i jord. På natten får jag vila fri och utan tvång. Då morgon till man grynar börjar åter sin sång. Och nej, du får inte berätta om monstret som bor i min kropp. Varför till förändring eller annan myndighet. Värre att de inte bryr sig när de faktiskt vet. Som många andra har varit förkyld här i veckan. Så jag pratar inte så väldigt mycket mellan låtarna utan sjunger. Det går lite lättare faktiskt. Nu kommer en visa som heter Sommardäpp på fejan. Är du klar? Jag ligger i sängen och stirrar i taket. Ser mig i spegeln och skrattar av bråket. Ungarna skriker, brödet är grönt. Kylskåpet stinker, ja livet är skönt. Öppna min Facebook och bländas av min kraft. Glitter och glöm, det är enkelt att tycka. En väl slipad.
av kalkon. Är det bara jag som känner så här? Alla mina vänner syns utan besvär. Det är lätt att bli lite hosomsam på Facebook och Instagram. Hon syftar på gubben, han slår henne ofta. Nu klipper han gräset i brunloppisk kofta som slutar vid naven och mat. Kände det som jag.
snurrar på, kvarstår dock ett fenomen. Hennes bruna ögon strålar så som Vintergatans klara sken. Mitt frusna hjärta blir till tvätt, smälter fort och lätt som vårens snö. Och Gud vet att det är utan tvivel tro, ingen vackrare på jord. Så enkelt ryktas allt.
Hälsinge sommar heter en visa som jag har gjort. De måste bara komma ihåg att ropa. Jag har känt de här gossarna sen de var så här och fjuniga och sådär. Så det är liksom första gången som vi spelar emot. Så i morse träffades vi. Och nu bara, är du beredd, Jörgen? Ja, vi känner så länge. Just det, det är bäst att köra. In vid dånande berg timrade slott, vid doftande blommande hagar, och där ljusnat sig kläder vid djupaste blott, där tranor om vårarna klagar, när bister vinter till slut sig förvänt. Jag lever i mitt liv, här sjunger min själ, alla sommarens lediga. Trots att avstånd till staden är nära, och dit tar vi bussen och firar en kväll med höllas i handen till Engmans kapell. Under nymånens likvita färg, ja, när juli är slut färgas natillen mörk, och vi har sommaren vänder, gula skiftande blad högt i grannarnas björk, och det svalkar i dörrarnas bränder. Nu byter vi ut vår midsommarsill och njuter av nubben till kräftor och dill. Vaggvisa med er hem så att ni sover gott i natt. Thank you.
också om ni ber riktigt snällt. När mina barn var små så brukade jag sjunga balladen om söta Cecilia Lind och Fredrik Åkare, ni vet. Och för den tycker jag väldigt mycket om. Så den brukar jag sjunga tills barnen sov. Och det var väl bra så långt. Men barnen växer upp och jag fick en självständig och stark feminist i min barm. Britta undrade såklart, vad var det för visa egentligen sjöng för om den söta värna för Cecilia och den här blodsjuka och tredje boken. Så jag tänkte lite grann på det där, men jag kom fram till att hur det där egentligen gick till, det är det ju ingen som riktigt vill. Jag tror att det gick till på det här viset. Cecilia smyger upp för barnens trappa. I rummet bredvid sover mamma och pappa. Hon skrattar och tänker, vad händer här nyss? Med Fredrik vid grinden en osäker kyss. Och vid Öckare logen, vad trodde han kraken? Nu ligger han säkert förblindad och vaken. Han hoppas på mig, men det kan han glömma. Jag somnar på fläcken och kommer att drömma om yngre förmågor med pengar och bil. Välbyggda kroppar, kostymer. Och satt där i nymånens mässiga strimma. Jag tror kapp 17 det också var dimma. Hon tänkte att Fredrik är 40 och minst. Typ ganska sliten, en låg trist och vinst. Och när gubbarna smickrar med römmen och smeker, fattar de inte, vi skämtar och leker. Med flickorna konsten på furor att falla. Det är hela grejen, det inser väl alla. För även om Fredrik har känsla och glöd, när jag tar studenten så är han väl död. Tre rader, radilat.